När jag var liten tillbringade jag många somrar på läger för handikappade barn ute på Lilla Amedön här i Göteborg. Och det var handikappade alla kategorier som var där då. Det var allt från multihandikappade barn till barn med diabetes egentligen. Och jag minns en av de första somrarna, jag kan ha varit sådär 7-8 år. Och det var första grillkvällen, fredagkväll, och vi var jätteglada, alla barnen är ute och grillade korv. Och det visade sig att personalen hade tagit bort all senap på ketchup. För det var synd om barnen med diabetes, de kunde inte äta ketchup, de mådde dåligt då. Det blev ganska mycket diskussioner och till sist enades vi andra barn om att visst, vi kan avstå från ketchupen på korven. Men då får inga barn med diabetes springa, leka eller spela fotboll på de här 2 veckorna. Det var synd om oss, det kunde inte vi göra. Ketchupen kom fram ganska snabbt efter den diskussionen, kan jag säga. Det är ju faktiskt så att alla vi har olika begränsningar. Vissa kan inte gå, andra kan inte äta ketchup. Det är viktigt att vi accepterar det vi inte kan, det vi är dåliga på, våra svagheter, för att sedan kunna njuta av det vi är bra på och möjligt att utveckla. Om vi aldrig accepterar det vi är dåliga på, om vi försöker dölja det, mörka det, då blir det väldigt svårt för oss att njuta av det vi är bra på istället.